Bruksvallarna för mig är ett ställe där jag hämtar mycket energi. Det är mitt ute i fjällvärlden. Det är skog och mark och fjäll. Och härliga vyer. Och det ger mig så otroligt mycket energi. Och det spelar egentligen inte så stor roll om det är snö eller om det är vår eller höst eller sommar. Det är lika vackert när man än är där. Men det ger mig väldigt mycket energi. Och när man är i lugnet och i naturen, då mår man så himla bra. Och den känslan, det gör en vacker.